Ja, vi har fått tillfälle att provdyka en helt ny lampa som precis har kommit ut på marknaden. Har inte sett den i någon butik i Sverige än så länge, men det kan bero på att det är en ganska exklusiv produkt. Vad är det vi ser här, Jonas? Ja, det är en väldigt bra lampa faktiskt. Jag provdykt den 7 eller 8 dyk i förra veckan. Både i brott och i gruva. Jag måste säga att det är väldigt mycket lampa. Jag kan säga att för mig som låg bredvid och såg när du lyste, så var det verkligen ett av de vassaste ljussvärden som jag har upplevt i vattnet. Mm. Så att det är en imponerande lampa helt klart. Specifikationsmässigt så levererar dioden 2200 lumen och 70 000 lux. Mm. Vi ska mäta upp den här alldeles strax. Vad har den för finesser? Ja, just det här exemplaret kommer med en piezo-brytare som är programmerbar. Den här är på 25, 50, 75 eller 100%. Sen så har vi här en fokusring så att du kan fokusera den. På den smalaste så är den 5,5 grad, och sen kan du få bredare spridning, vilket gör att den är bra både för att signalera och den är bra för att kunna lysa upp lite större områden om man ligger och tittar på saker. Sen har den även en tumlop. Det här exemplaret är tillval. Och just det här är specialgjort för Swex-skotrar. Vi skotrar med andra skotrar, så för oss så var den inte helt perfekt, men jag gillar tanken, det gör jag verkligen. Att kunna stoppa undan lampan på höger handen medan du skotrar, för att titta på manometer eller göra någonting sånt. Sen kommer den även med en cookiehållare. Vi har inte riktigt förstått hur den fungerar, vi har suttit här och meckat lite. Så att, ja, de har säkert tänkt väldigt mycket och väldigt bra, men vi förstår inte hur de har tänkt. Nej. Det som imponerar är ju framförallt byggkvaliteten. Man känner att den är gedigen. Vi har tittat på lite videos på nätet och där dränker man hela lampan utan den här glasbulben på. Och den bara fortsätter att fungera ändå, även i saltvatten. Ganska praktiskt om det skulle hända någonting. Mm. Och just att den är så pass modulär, man kan byta ut delar, man kan skruva fast det man behöver och ta bort det som man inte använder. Så väldigt praktiskt. Mm. Det som är lite speciellt med den här lampan också, det är att du kan köra den från 7 till 24 volt. Så man kan i stort sett koppla in vilket batteripack som helst, ja. Ända upp till 24 volt. Ja, precis. Det är intressant. Den stora nackdelen, det är väl då på prissidan. Listpriset ligger på 960 euro ungefär. Mm. Så runt 10 000 kronor för ett lamphuvud, och då ska man ha ett batteri till det också. Men överlag så mycket lampa för pengarna ändå, måste jag nog säga. Ja, det är verkligen en kvalitetsprodukt. Mm. Och sen får man ju dessutom en fin trälåda. Ja, det är värt mycket pengar. Det är värt mycket pengar.